goda vänner hade legat död i 4 dagar och nätter. Så nu när Jesus stod utanför en dödes grav. Hej, välkommen till City Church. Hej. Be here or be square. Yeah. Hultsfred 08. Välkomna till våra lilla gathering här utanför kaféhuset. Just nu behövs ta på mötan en viss sorts som man går. Och ja, kul att du är här. Jag är verkligen glad. Yes. Härligt. Jag är med mig en riktigt god broder, Erik Dahlqvist. Och jag ställer faktiskt frågan till dig. Varför är du på Hultsfred, Erik? Yes. Jag är inte den här festivalfreaket liksom, men jag känner ändå att jag tror att ungdomar här söker efter någonting som alla andra människor. Det finns en öppenhet emot det mesta egentligen, och även Jesus liksom. Så att jag tror att vi i Street Church har någonting att ge med ungdomarna som behöver. Någonting som kan, som håller i längden och inte går över liksom efter en vecka liksom. Därför gör jag här. Det var gött. Yes. Det var en god bror. Det är Simon. Jag tänkte ställa på ett av dem. Varför är du på Hultsfred? Jag är här med Bibelskola Livskraft som samarbetar med Street Church. Och jag tycker det är jätteintressant att se alla leden som vid den här kapsylöppnare. Jag har kommit på nu idag att vi är som människofiskar och kapsylerna är som liksom krokar. Vi kastar ut dem och säger att jag är kapsylöppnare och så får de komma in och samtala och vi har bjuder på fika och allt. Jajamän, här står vi med Ove Jonsson, camp leader för Cafébussen. Berätta lite hur det gått här den första dagen. Ibland har det inte räckt till. De har fått en del av en kaffe med kaffe. Ja, precis. Ja. Vad tror du om, känner du något bönen min vecka? Vad känner du med? Vad ska vi be för? Vad är det? Ja, på ett håll ett samtal också. Vitsen är inte serverad från Bomba Kaffe, utan att de vill servera och så får dela med oss av evangeliet. Och få de här samtal. Men vi ser ju här många sätter sig ner och vi kommer räckligt för att få många som kommer in i bussen och det är en goda samtal där. Och det finns ett intresse man märker. Det är rakt på. Vi kommer komma tillbaka andra dagar och fråga Ove igen hur det har gått här och kanske mer vittnesbörd. Yes, härligt, nu står vi med en underbar tjej, Ester Karsbo. Jag tänkte ställa frågan till dig. Varför är du på Hultsfred? Vad gör det som driver dig? Jag är här för att Gud har gjort något i mig. Han har verkligen mött mig och verkligen upplevt Gud. Och bara fått sånt hjärta för att det här måste andra också få uppleva. Och vilket bättre ställe finns inte att åka till än att åka till Hultsfred. Där alla verkligen samlas och där det finns en tro efter något mer. Jag vill vara här och berätta om Jesus och att han lever, att han älskar dem. Det behöver man höra. Det var gott alltså. Sen är jag här. Vet ni varför Zlatan har så krokig näsa? Nej. Någon har Zlatan. Härligt, nu står vi med camp leader Filip Henneröd. Nu är det onsdag. Berätta lite om natten och onsdag. Vad händer? Jag har en folk kommit hit, samtalat med andra streetworkare här på platsen och det känns väldigt bra. Många bra samtal, människor som kommer hit som har träffat oss andra år. Och samtal om livet, vill ha förbön och streetbibel och även en härlig Jesus. Har du fått något samtal personligt? Ja, det har jag fått. Jag hade ett väldigt bra samtal igår med kille, så det känns väldigt bra. Ja, det är härligt. Visa omsorg om människor. Vad skulle du säga till om du, de som sitter där hemma från Christmas Flow till exempel, som kanske tänker jag vill hänga med nästa år, vad skulle du säga till dem? Jag tycker att om du sitter hemma vid datorn och tittar på det här och bara känner att kanske är någonting för mig. Jag vill väldigt gärna hänga med nästa år. Så anmäl dig. Man behöver inte vara någon supermänniska på här, utan håll på en engagemang att du vill berätta om Jesus och stå upp för det som är rätt. Så är det varmt här. Gött, här står jag på träsket med två goa grabbar. Josef och Micke.
Har ni något att dela med er? Vad har hänt under onsdag men också igår? Ja, när vi kom hit igår så landade in så kom det en massa folk och vi snackade lite med dem. Vi ser på dem. Ja, om du skulle till exempel, nu frågar jag dig Josef, om du skulle liksom, för oss som sitter där och kollar liksom, känner sig om jag vill ha inga bättre hus, men jag känner att jag inte är så duktig på det. Ja, inte jag heller. Är du det här? Nej, ja, jag var här förra året och tyckte att det gav väldigt mycket själv. Det är uppmuntrande. Och det är inte så svårt som man tror att tänka att det kanske är. Det är mest bra att prata på. Härligt, nu står vi i träsket med campleader, Rebecka Brandt. Berätta, du har ett bönämne för oss här. Ja, det var en tjej som kom in i vårt gudstjänsthält igår. Vi har bett för henne att vi har gett henne en bön. Vi ska ut i livet när vi har fått reda på det. Så vet det. Du berättar annars bara kort vad som har hänt här i träsket. Igår natt och här under onsdag. Det är fullt öst här. Det är ett bra ställe att ha kämpat på, så det rör sig mycket folk. Vi är placerade mellan lysen, för det är den mest upplysta platsen för Sverige, så då tycker folk det är bra att vara här och hänga. Så det är full rulle är det. Och vi har fått två gäster som bor i vårt bönetält. Ja, vad bra. De tyckte det var trevligare där, så de har flyttat in. Det är jättekul. Ja, det är många som kommer att se att de trivs här och vill hänga. Det är glada nyheter. Ja, vi försöker. Gött, här står jag ju på ängen här med två goa ledare som och då. Kan inte ni berätta lite vad som hände med natten här och onsdag här? Berätta lite kort. Alltså, vi har börjat möta mycket folk som vi träffade förra året. Helt underbart. Det kom en kille som ringde mig mycket förra året. Och han drog med sig en årskurs. Ja, de är årskurs i kyrkan. Och min flickvän var sjuk förra året. Och så gjorde de henne frisk. Och kom igen, de gav oss massa grejer. Och de är hur schyssta som helst. Då har man bra betyg. Ja, det är det. Ja, de är polarna och säger att det här är ett bra ställe. Ja, Det är väldigt bra. Be för ganska många faktiskt, så. Och det är ofta så kanske folk är lite spexiga i början, så sen märker man att det är allvar. Så flera samtal där vi liksom, man börjar ganska kul så här. Sen så fick man stå, vissa personer som är med och prata med dig. Jättebra samtal med dig. Riktigt kul grej. På Crossnet, vi visar här på Crossnet. Och jag tänker att det kanske är många som sitter där hemma och tänker bara liksom bara, måste man vara sån här duktig kristen eller måste vara så duktig? Vad säger ni? Jag är inte duktig. Nej, det behöver man inte ha. Komma hit räcker. Sitta i en stol med en bibel i handen räcker liksom. Det är ett jättestort vittnesbörd för alla som går förbi liksom. Bara se stämningen vi har här och se att vi är schyssta mot varandra och ta hand om varandra. Liksom. Det betyder jättemycket. Och med ett hörsel nästa år, du är tvingad.